Vet du egentligen varifrån guldet på ditt finger kommer? Sverige har ju skakats av en lång rad våldsamma rån mot guldbutiker på senare år. Skottlossning är inte ovanligt och flera gånger med dödlig utgång. Kalla fakta granskar var det blodbefläckade guldet tar vägen. Och vi kan avslöja en långt ifrån ädel bransch. Hur mycket kan du köpa? Det beror på om du hämtar fina grejer så vi kan komma överens. Är det nedsmält guld så är det ju omöjligt att spåra det. Det är så enkelt är det ju. Det kommer från polisen eller? Nej. Det är sant? Det är sant. Ska jag lita på dig eller? Det här är de grova brottslingarnas nya mål. Gärningsmännen tömmer montrarna och försvinner iväg med stora värden. Men vart tar guldet vägen sen? Kan de smycken du köper hos en guldsmed vara stöldgods med en blodig historia? Tycker du att det ska vara en slät ring med en sten i mitten eller tycker du att det är att man ska ha stenar på sidorna för att matcha den här ringen? Det börjar bli vår, bröllopssäsongen närmar sig. Caroline och Jonathan tittar på vigselringar hos en guldsmed i centrala Stockholm. Det är en symbol för vårt bröllop och någonting som jag ska bära med mig i resten av mitt liv efter vårt bröllop. Vet ni någonting om vart guldet kommer ifrån? Vi har pratat mycket med David just om att det ska vara alltså bra guld och bra diamanter som kommit hit på rätt sätt. Den som vill handla med begagnat guld måste registrera sig. Varje smycke som guldsmeden köper in ska beskrivas i ett kvittoblock och rapporteras in till polisen. Sen måste smycket ligga på lagret i en månad så att polisen hinner kontrollera om det är anmält stulet. Vi bestämmer oss för att undersöka om handlarna följer lagen. Hej! Jag skulle vilja köpa lite guld. Något lite anonymt sådär som är lätt att sälja vidare. Här har vi lite ringar. Kalla fakta väljer ut 10 guldbutiker i Stockholm, 10 i Göteborg och 10 i Malmö. Alla drivs av enskilda företagare. Det allra viktigaste kravet som lagen ställer är att handlare måste kontrollera lägg på säljaren och sedan meddela polisen vem som sålt guldet. Att köparen begär ett namn eller kontonummer av säljaren är inte tillräckligt. Vi börjar i Stockholm. Hej, köper du guld? Ja, visst gör jag det. Jag har inget lägg med mig, det är problem. Nej, man måste ha ett kontonummer va? Ett kontonummer? Ja. Måste jag. Ja, men jag ska kolla upp med konton och så jag sätta in det på. Ja, visst gör det. Men jag är kort till 6 i så fall. Jag hinner inte hämta lägg, men är det lugnt? Nej, det behövs ingen lägg. Om jag har kontonummer på så är det sak samma. Ja, just det. Var bra. Ja, tack så mycket. Priset på guld har fyrfaldigats sedan millennieskiftet. Och i takt med att banker och värdetransporter blivit bättre på att skydda sina pengar har brottslingarna fått upp ögonen för guldsmederna. Förra året rånades en butik i veckan. Rånen drabbar inte bara storstäderna. En fredag för drygt ett år sedan filmar flera vittnen när maskerade män slår till mot en guldbutik i centrala Södertälje. Polisen är snabbt på plats. Rånarna är beväpnade med vad som ser ut att vara automatvapen. En av rånarna skjuts till döds av polisen. Enligt butiksägaren för gärningsmännen med sig smycken för 3 miljoner.
2 unga män döms för medhjälp till grov stöld. Guldet har inte återfunnits. Några månader senare, på gågatan i centrala Ängelholm, 2 rånare tränger sig in i en guldbutik. Medan de roffar åt sig smycken vaktar en pistolbeväpnad man utanför. När rånarna flyr på en moped avlossar vakten 7 skott. Tre förbipasserande träffas av kulorna. Bara slumpen gör att de alla överlever. Ingen av rånarna har dömts för brottet. Bytet, guld för 500 000, har inte hittats. De är alltså 3 killar som trycker ner mig här när jag börjar skrika och de säger att få tyst på henne. Så att då ner på golvet. De tar fram buntband, binder mina armar, kors, hårt. Fötterna surrar de också och så silvertejp runt ansiktet. Yvonne Jakobsson Klatskov blev offer för ett av de grövsta guldrånen hittills. En tisdagkväll för ett år sedan tränger sig 3 maskerade rånare in i seniorboendet där Yvonne bor. Hennes man, guldhandlaren Leif Klatskov, är inte hemma. Gärningsmännen vill åt nycklar och koder till hans butik. Han böjde sig ner och viska i mitt öra att man inte talade om det här, vad nyckeln var. Inte gjorde som han sa, eller de sa, så brukar vi göra. Ja, då hotade han med att man kunde att de skulle sparka in knäskålen på honom. Det brukar man göra för att få fram det man ville. Leif Klatskov kommer hem ett par timmar senare. Rånarna tvingar till sig hans nycklar och 2 av dem beger sig till guldbutiken på Södermalm i Stockholm. Den 3:e rånaren blir kvar som vakt i lägenheten. Han är beväpnad med kniv och pistol. Rånarna i guldbutiken ringer till vakten. De har hittat ett kassaskåp. Nu vill de ha koden. Hoten och våldet trappas upp. Leif får ett slag i ansiktet. Yvonne får en order. Stoppa in tröjan i Leifs mun så att så att det inte hörs att han skriker när jag skär av halva ljudnäsan. Och då blir jag, då kommer det fram, alltså då blir jag så här riktigt rädd. Förut har man varit på något sätt så här fruset tillstånd, chockad, men då känner jag verkligen hur rädd jag blir. Och tänker att jag gör inte det. Och då känner Leif, alltså, han vet att jag gör det inte bara. Jag går inte så långt. Och det är då han känner att han måste agera. Bland de seriösa guldsmederna är rädslan för rån alltid närvarande. David Jerry driver Odens smycke. Han är 3:e generationens guldsmed i sin familj. Väldigt fint yrke, väldigt skapande. Dina kunder firar alltid något. De är glada när de stiger in i din butik. Dock har den en baksida och det är rånrisken. David Jerry har installerat en låst säkerhetssluss i sin lilla guldsmedsbutik. Han låter regelbundet bli att öppna dörren när någon ringer på. Trots att han tappar kunder tar han hellre det säkra före det osäkra. Vi har ju 2 sekunder oftast att bedöma om den här kunden vill vi släppa in dem eller vill vi inte göra det. De flesta jag känner som driver sådana butiker har blivit utsatta till någon typ av rån. Man är alltid rädd. Det är inte längre frågan om du blir rånat. Det är frågan om när du blir rånat. En knapp timme från det blodiga rånet i Ängelholm ligger Malmö. Även här finns guldhandlare som bidrar till att skapa en marknad för stulet guld genom att köpa smycken av säljare som inte vill visa upp en giltig legitimation.
Hej! Köper ni guld? Ja. Jag har inte lägg med mig. Går det? Ingen fara, du kan få pengarna direkt. Ja, bra. Vi åker vidare till Göteborg och testar även där. Vid 1460. Okej. Trodde det var mer, men ja. Får man pengar kontant i handen? Ja, kontant. Jag har inte legitimation med mig. Går det? Ja, det är inte mycket. Det är okej, jag litar på dig. Okay. Vi har erbjudit oss att sälja guld i 10 butiker i Stockholm, 10 i Malmö och 10 i Göteborg. Handlarna är skyldiga att kolla säljarens legitimation och rapportera inköpen till polisen. Kravet finns där för att skydda guldsmederna. Det ska vara svårt att sälja stulet guld och därmed mindre attraktivt att råna guldbutiker. Men i Stockholm erbjuder sig 5 av 10 guldbutiker att köpa guldet, trots att vi vägrar visa lägg. I både Malmö och Göteborg bryter 2 av 10 guldsmeder mot lagen genom att strunta i läggkravet. Rånarna får ofta med sig stora mängder smycken. Vi får ett tips om en central aktör i häleribranschen. En guldbutik som sägs köpa och smuggla ut kilovis med stulet guld. Hittills har myndigheterna inte kunnat stoppa verksamheten. Hur mycket vill ni köpa? Hämta 1 kilo, no problem. Jag ska kolla. Okej. Hämta idag. Vi ses här i närheten, inte i butik direkt. SOS, är det 200 fatt? Jag måste ha en ambulans och polisen. Min man har blivit knivhuggen. Kvällen när rånarna trängde sig in hos Yvonne Jakobsson Klatskov och hennes man slutar på värsta tänkbara sätt. Inför hotet om att bli knivskuren av den rånare som är kvar i lägenheten väljer Leif Klatskov att försöka försvara sig. I det tumult som uppstår skjuts han i bröstet. Då i det ögonblicket så tror jag inte att han ska dö, men jag ser ju när jag sitter och pratar med larmcentralen att han all färg försvinner. Rånaren som sköt Leif Klatskov till döds har dömts för mord. Hans 2 medbrottslingar går fria. Bytet, guld för 1 miljon, är försvunnet. Vi får höra vart den som vill sälja stora mängder stulet guld kan vända sig. Tipset leder till en till ytan vanlig guldbutik i Stockholm. Hej! Ni köper guld då? Yes. Får man cash eller? Cash i ID-kort. Jag har inte ID-kort med mig. Hon ska köpa den här. Mannen är ägare till butiken. Han har åtalats för att ha köpt in 2 stycken stulna ringar. Men polis och åklagare misstänker att den här butiken i själva verket bedriver häleri i stor skala. Kvinnans identitet har vi inte lyckats fastställa. Jag vill gärna sälja mer i så fall om ni vill köpa mer. Ja, vi kan bestämma en tid och jag ska vara här. Eller? Ja. Ja. Hur mycket kan ni köpa då? Det beror på. 1 kilo. Va? Kilo? 1 kilo? Du har 1 kilo. När polisen efter en tids spaning slog till mot butiken fann man 5 kilo guld i en plastpåse, nedsmält till tackor. Gjutformar som kunde matchas mot tackorna hittades också. Butiksägaren förnekar att guldet är hans. Det kommer från polisen eller? Nej. Det är sant? Det är sant. Ska jag lita på dig eller? Hur mycket vill ni? Jag ska prova med dig. 1000 för dem.
Och sen vi kan komma överens, om jag kommer imorgon, då kommer med fina saker och ting. Så vi kan komma överens. Hur mycket ska jag ta med mig då? Alltså, hämta inte så mycket. Hämta, jag ska se, hämta hela. Hämta 1 kilo, no problem. Jag ska kolla. Vi ses här i närheten, inte i butik direkt. McDonalds? Det är 1000. Det är polisen som ska kontrollera att guldsmederna följer lagen. Godsspanare går igenom de inköp som handlarna rapporterar in. Dessutom gör man inspektioner i butikerna. Jag har försökt sälja guld i 10 slumpvis valda butiker här i Stockholm utan att visa lägg. Varannan var villig att köpa. Vad tycker du om det? Det är kortfattat åt helsike, för att de begår brott och de hjälper ju till att få tjuvar att avyttra stöldgods. Att smälta ner guldsmycken är enkelt för en yrkesman. Och när metallen har omvandlats till en guldtacka är stöldgodset omöjligt att spåra. Är det lätt att komma undan om man vidtar de här åtgärderna? Ja, det är klart att det är det ju. Vi har några exempel där rånarna i stort sett raka vägen har gått till en pantbank eller till en handlare med hela bytet. Det vet vi, men sen är det större rån så kan man nog med fog misstänka att det försvinner utomlands. Vi ska återvända till den misstänkta storhälaren. När svenska tullen visiterade honom efter en resa hittade man ett sönderrivet dokument från tullen i Dubai. Det visar att mannen vid ett enda tillfälle fört ut 8 kilo guld till Emiratet. Och polisen misstänker att han exporterat ännu mer. Men bevisen har inte räckt till för att åtala för storskaligt häleri. Det är dagen efter vårt besök i guldbutiken. Vi har stämt träff med kvinnan för att visa upp 1 kilo guld. Hon reser sig upp där inne i hörnet, men eftersom vi inte har något guld att sälja ger vi oss inte till känna. När kvinnan tröttnar på att vänta går hon raka vägen från mötesplatsen till guldbutiken. Vi ringer upp på butikens nummer. Hallå? Hej, Magnus här. Ja, jag väntade dig, men du... Ja, kan ni garantera att ni kan köpa så mycket? Vet du vad, jag vill inte prata på telefonen. Jag kan träffa dig och prata lite. Svensk polis kontaktar myndigheterna i Dubai. Efter 1,5 år med intensiva förhandlingar får polisen den information man frågat efter. Det visar sig vara mycket intressanta uppgifter. Med tunga handbagage har ägaren till butiken och hans familj gång på gång rest till Dubai. Vid 13 tillfällen har de deklarerat import av guld i Emiratet. Det handlar om mycket stora mängder. 116 kilo guld har man fört ut från Sverige till Dubai. Värdet är över 30 miljoner. Butikens ägare har inte redovisat hur han fått tag på guldet. Exporten bryter mot svensk lag eftersom man inte informerat svenska myndigheter. Det pågår en förundersökning på Ekobrottsmyndigheten. Åklagaren är tystlåten. Jag hörde att ni har fått veta att de har fått in 116 kilo guld i landet. Okej, jag kan verkligen bekräfta eller förneka den uppgiften. Du har fått den någonstans ifrån, så det får stå för dig. För att åklagaren ska kunna använda informationen från Dubai i ett åtal krävs att myndigheterna där bidrar med formell rättshjälp. Men Sverige har inget formellt samarbete med Dubai och hittills har Emiratet inte gått med på att hjälpa till. Vi bestämmer oss för att själva fråga guldhandlaren var guldet kommer ifrån. Skulle en fotograf få komma in också så vi kan få ställa några frågor till dig? Nej, jag vill inte. För tullen i Dubai säger att du har exporterat 116 kilo du och din familj från Sverige till Dubai. Var kommer det guldet ifrån?
Du, jag kan inte prata med dig där, så jag har mycket att göra. Kan du inte svara på några frågor? Vem är du? Kommer hit! Du kan gå ner, gå ut, jag har mycket att göra! Jag kan gå ut, jag kan gå ut. Jag har sagt till dig, gå ut hur du ställer här! Då går jag ut. Men det här guldet... Vad är näst nu? Det här guldet, var kommer det ifrån? Var kommer guldet ifrån? Stäng dörren! Vi har visat att guldbutiker i Stockholm, Göteborg och Malmö bryter mot lagen när de köper upp guld utan att ställa frågor. När David Jerry började i branschen stod dörren öppen för kunderna. Med den här risken för rån, hur ser du på framtiden i yrket? Inte positivt gällande rånrisker, absolut inte. Jag är tredje generationen i min familj och man har sett en väldigt negativ utveckling. Vissa gånger har jag funderat på att byta yrke, men i och med att jag har aldrig gjort något annat i mitt liv än det här så har jag det svårt. Vår reporter Håkan Enmark svarar nu på frågor på Kalla Faktas Facebook-sida. I nästa program, hon trodde hon skulle komma till Sverige som au pair, men på Arlanda väntade ett helt annat öde. Au pair-systemet kan ju vara ett väldigt bra system att organisera människohandel i. Jag är så trött på er. Jag älskar skit och röra i annars privata.